Välkomna till Rapport. Idag föll domarna i den gigantiska narkotikahärva som nystats upp i Göteborg. Fyra män i 20-årsåldern döms för grovt narkotikabrott. Men det mest anmärkningsvärda med fallet är att polisen via beslagtagna försäljningstelefoner kunnat kartlägga mer än 700 misstänkta köpare. En stor del av dem kommer från välbeställda områden. Det här är ju utåt sett helt vanliga Svensson, allmänheten, som har ordentliga jobb. Många har familj, småbarn. Utåt sett ser ut som vem som helst av oss. Jag skulle säga att det känns så tragiskt att det är så många som har småbarn som indirekt blir drabbade av det här. Att föräldrarna använder kokain, och i flera fall var det båda föräldrarna som använde kokain, som hade småbarn, som vi åkte hem till och tog båda föräldrarna i samma tillfälle. Högsta domstolen har beslutat att en advokat från Göteborg ska uteslutas ur advokatsamfundet. Advokaten har bland annat representerat gängkriminella och har vid två tillfällen lämnat uppgifter från häktade klienter som haft restriktioner. Det Malmöbaserade projektet Sluta skjut kommer att prövas också i Stockholm. Det berättar Stockholms regionpolischef Mats Löving för Svenska Dagbladet. Sluta skjut är ett pilotprojekt som pågått i Malmö sedan 2018 med syftet att få fler att lämna kriminella gäng. Vi går utrikes. Minst 66 människor omkom och fler än 100 skadades när en covid-avdelning på ett sjukhus i södra Irak började brinna i natt. Det är andra gången i år som det brinner på en covid-avdelning i Irak. Landets sjukhus har länge varit underfinansierade och saknat grundläggande säkerhetsutrustning. I Sydafrika har militär satts in för att få stopp på de våldsamma protester som brutit ut efter fängslandet av förre presidenten Jacob Zuma. Det rapporteras om ett 50-tal dödsoffer och nära 800 gripna. Oron förstärks av hög arbetslöshet och ekonomisk kris, och president Cyril Ramaphosa har kallat upploppen för de värsta sedan apartheidsystemet föll 1994. Här i Sverige spås spannmålsskörden i år att bli sämre än de tidigare två åren. Det är torka i söder och för mycket regn i Mellansverige som ställt till det för lantbrukarna. Just vit ax och torkskadade flaggblad, som visar att vi har haft väldigt torrt under en period av växtsäsongen. Lantbrukaren Henrik Malm är ute och inspekterar sina grödor på Söderslätt i Skåne. Skördeprognosen för mig på höstvete ser ut att vara 20% under den potential jag hade den 1 maj. Och han är inte ensam om att ha de här problemen. För enligt Lantmännens prognos blir årets spannmålsskörd i Sverige sämre än de två senaste åren. I södra Sverige har det varit alldeles för torrt, medan det regnat alldeles för mycket i landets mellersta delar. Det har varit ett ihållande regn under hela den perioden när man normalt sett ska så, så man har inte kunnat så helt enkelt. Vad kan det här betyda ekonomiskt för lantbrukarna? Det handlar ungefär om 400-600 000 ton, och det är 700-800, kanske upp till miljard minskade intäkter för Sveriges lantbrukare när man får den här skörden jämfört med tidigare år. Och då ska vi se hur vädret ser ut framöver, Emma. Ja, imorgon blir det fortsatt varmt och fuktigt, framförallt här i Götaland och Svealand, och upp längs med Norrlandskusten får en temperatur på mellan 26 till 31 grader, i övrigt 20 till 25. Och i väst här så bygger stackmolnen upp sig och det blir rejäla skurar med inslag av åska. Och regn det blir det också här i fjällen, och det här kommer sen framåt kvällen bege sig österut och ha inslag av åska. Fredrik? Tack, Emma. Klockan 18 är vi tillbaka igen. Hej så länge.